Barcelona. Josep Bartomeu är inte längre Barcelonas president. Han och hela styrelsen avgick, kritiserad sådan. Måste backa tillbaka till de där bilderna. Det har inte gått så jättelång tid, men det har hänt väldigt mycket. Det har varit en kraftig utförsbacke till det här yttersta beviset på att det inte funkar. Hur hamnar de här? Ja, det går ju faktiskt att använda de där bilderna vi nyss såg som en typ av utgångspunkt för Bartomeus tid som president. För visst, när Barcelona vinner Champions League 2015, då har han haft klubben i ett drygt år. Men det var någonstans det FC Barcelona som han fick ärva. Mm. Europas bästa lag, världens mest effektiva, spektakulära anfall. Allt jämt en klubb som hade en oerhört distinkt identitet och som var beundrad världen över. Och sen har ju allt bara gått neråt och neråt och neråt. Egentligen oavsett vilken mätmetod man använder sig av. Mm. Ja, visst, man kan stapla spanska ligatitlar på hög. Och det är klart att det inte är oviktigt. Men Champions League har inte hänt någonting alls i under de år som har gått. Det har varit ute i kvartsfinal mest vartenda år. Det är en semifinal och sen är det inte mer. Och det är det rent sportsliga. Sen kan man ju bara lägga till nedmonteringen av hela truppen, av den idrottsliga riktningen, av känslan vart laget är på väg. Därtill en inbördeskrigsliknande situation mellan president, styrelse och spelargrupp. Därutöver ett kasserande av den här distinkta Barcelona-identiteten. Och på det då en ekonomi som visserligen har vuxit men som bevisligen inte var särskilt motståndskraftig när prognosen inte svarade upp mot pandemin utan som nu framstår som oerhört bekymmersam. Så det blev inte bra det här, Bartomeu. Det blev kryss på kryss på kryss på kryss, hur man anmäter. Ja, bara under de här åren, från det lyckosamma då, året 2015 och framåt, så jämförelse med Real Madrid är ju annars rent sportsligt till Barcelonas fördel i det mesta. Men just Champions League är det klart underläge. Men det verkar vara så många andra värden som vägs in. Det här mer än en klubb. Det är mer än resultat som finns med i bilden. Nej, men Bartomeu, han har ju drivit en typ av linje som innebär att FC Barcelona, ja, ett fotbollsföretag bland andra, ökar tillväxten absolut. Liksom, skaffa sig ännu större global ekonomisk dragningskraft. Men det som ändå har burit FC Barcelona i snart 50 år, liksom arvet från Cruyff över Guardiola med touch på Xavi, Iniesta och för den delen lite Laporta-figurer. Mm. Allt det har han just försökt bara sopa undan, och det är väl kanske det som många uppfattar som det stora sveket. Idrottsligt så går det att misslyckas. Det är inte så att han har valt att misslyckas på planen, men han har ju faktiskt valt. Det är viktigare värden som han har förlorat. Ja, och de har han valt att bortse ifrån. Mm. Det är en ledning som har avgått nu efter hård kritik under lång tid. Vi har berört en del av punkterna här. Och det är i ett läge då alltså Bartomeu lämnar klubben, och han gör det inför hotet om en misstroendeomröstning. Han gör det också med ett dynamitbudskap som en sista avskedshälsning. Avui per això puc anunciar una notícia que canviarà de manera extraordinària les perspectives d'ingressos del club per als propers anys. La junta directiva ahir vàrem aprovar l'acceptació dels requeriments per a participar a una futura Superliga europea de clubs de futbol. Ja, så stängde han dörren och slängde en handgranat innan han drömde igen. Vi får se vad som händer med den europeiska superligan som det har talats om den senaste tiden. Det finns ju minst lika många frågetecken kring den som kring Barcelonas fortsättning. Och för nu är det okej, slut på en epok. Nu ska någonting nytt ta vid. Det är ju en nystart för Barcelona, en chans jämfört med den här nedmonteringen då som har varit. Vad måste hända? Alltså, från mitt perspektiv, om jag fick önska några saker, eftersom jag har hört de här som, jag gillar ju den att de är medlemsägda, men det finns ju också en lång historia av att medlemsägda saker blir politik, och politik är dåliga på resursutnyttjande. Hela historien är full av det. Det måste till någon form av ändring. Jag tycker en av de här som Viktor Font pratar om, som är en av de här ledande kandidaterna, det är att man ska återföra någon slags teknokratisk ledning. Det är jag en stor vän av. Vilket innebär?
att det ska vara mer sakkunniga som sitter på posterna. Det kanske ska ta bort lite av den här politiska laddningen. Inte ta bort den helt och hållet, men förflytta så att man vågar ta faktiska beslut. För det, vad som har blivit i Barcelona det är att sitta den styrelsen ger en otrolig makt i regionen. Så det är så viktigare att behålla sin plats i regionen än att fatta konkreta beslut. Så därför blir det rätt lätt att det blir nickedockor. Det har varit teorin i alla fall kring Bartomeu, att de har fått göra saker som passar deras agenda mest. Och där vill ju då, och det tycker jag är nödvändigt, ska Barcelona kunna konkurrera med klubbar som drivs affärsmässigt bara, så måste de ha en styrning som inte är så politisk. Den måste bli mer teknokratisk. Det tror jag är det absolut viktigaste övergripande på lång sikt. Jag tror också att det finns en bra grogrund. Alltså, nu sitter de illa till rent finansiellt. Men de har skapat intäktsmässiga källor som är otroligt stora. Det är en klubb som har 200 miljoner euro mer i intäkter senast riktiga året. Pandemiåret får vi nästan räkna bort det som kommer. Men, så det finns ju någonting att ta av. Så rätt styrt med den kunskap och fotbollstradition som finns där så kan det gå rätt fort tillbaka. Men det viktigaste för mig är att bort från politiken åt teknokratiska hållet. Ja, det ska lösas inom en 3-månadersperiod ungefär. Och det intressanta för de som nu nyligen har tillträtt är att de kommer i kläm i ett maktvakuum. Ronald Koeman, Henrik Larsson. För nästa president kommer alltid med en tränare i handen och backas upp eller inte utifrån det. Ja, Xavi på väg in och Koeman och de här bort. Precis så tenderar det ju att bli. Det är klart att vi inte bara ska avfärda alla möjligheter för nuvarande tränare trojka att sitta kvar. Men en ny president medför ett nytt projekt som ofta säljs in genom ett par portalfigurer. En storstjärna ska värvas som valfläsk. En tränare ska finnas som någon typ av garant för en framtida linje. Och Xavi kommer ju träna FC Barcelona. Frågan är om det är om 6 eller om 36 månader. Men att det blir svårt för nuvarande tränartrio att sitta kvar när det är en ny president som ska ta fart i en annan riktning. Det är bara att konstatera. Så det är ett tjuvläge för Ronald Koeman och Henrik Larsson. Det finns en konkret risk att det blir en ny.